Dubbel underhållning för hela familjen i en och samma presentbox. Se först de tidlösa sagorna på video och fortsätt sedan upplevelsen genom att själv delta i sagornas värld. Nu kan du köpa en film om Emil, Pippi eller Mumintrollen och få med ett CD-ROM-spel på köpet. Ladda videon och se när Emil utför sina små hyss och låser in sig i snickarboa. Sen kan familjen själv busa med pappa Anton eller mamma Alma med hjälp av det roliga spelet. Följ med Pippi hem till Villa Villekulla och titta på hennes skojiga upptåg. I spelet träffar ni sen alla hennes vänner och upplever många tokiga händelser tillsammans. Det är alltid roligt att hälsa på i den färgglada Mumindalen. Efter filmen kan hela familjen följa med till Mumintrollen och hälsa på i deras hus. Det blir ett oförglömligt besök med både spänning och skratt. Skaffa alla tre presentboxarna så räcker familjeunderhållningen längre. Finns snart i din butik.